Så ja. Åh, oh, man. Åh, oh, du nuts. Åh, oh, man, åh, oh, man, åh, oh, man. Åh, oh, man. Ja, så går du upp. Jättebra, Anders. Är du nuts? Åh, man! Det var ju den där mössan på. Upp igen. Jättebra, duktig du är. Ska du åka Vasaloppet? Va? Ska du åka Vasaloppet? Va? Ska du åka Vasaloppet? Vad är det? Det är när man åker jättelänge. Okej, okay, gör så då. Ska du åka därifrån? Oh, nästan. Här kommer störtloppsåkaren. Okej. Nej, nej, nej. Det gick inte så bra. Vi får åka om. Okej.
till den här. Och det här. Och det här är en liten hopp. Nu då, Anders? Ja. Och ner då, får se. Bra. Vad sa du? Jag ska filma er när han åker ner snowboard, när han åker ner med snowboarden. Ja, inte snowboarden. Vad är det då? Ha!
What is it? Harvest hunting. They see on. Pour on your dad. Left or right? Left. That's left. Left. This is the left, and then it's like that to the left, and the right to the like that, and left again, like that, and then it's that. When I've done it, you just hop, and do it again, again. When you have done that, you just like this. You go like this, and then I think you hop. I don't know. So you go backwards too, right? Yeah. Alright. I don't need to like clap all of this. I'm going to let's get your legs on. Okay. Let's get off from början. Jo, vi är från början. Nu ska ni få höra en saga om Harry Potter 2. Say it in English, so we can send this to our friends in the States. What did you say? Here's a story about Harry Potter 2. Not for the first time, an argument had broken out over breakfast at number 4. Private drive. Mr. Vernon Dursley had been woken in the early hours of the morning by a loud hooting noise from his nephew Harry's room. Third time this week,
He rode across the table. If you can't control that owl, it'll have to go. Harry tried yet again to explain. She's bored, he said. She's bored, he said. She used to flying around outside. If I could just let her out at night. Do I look stupid? Snarled Uncle Vernon, a bit of a fried egg dangling from his bushy moustache. Harry tried to argue back, but his words were drowned by a long, loud belch from the Dursley son, Dudley. I want more bacon. There's more in the frying pan, sweet thumbs, said Aunt Petunia, turning misty eyes on her safe son. Okej, då har vi lite frågelek. Vad heter Sonja? Jag ska ta något svårt nu. Mm. Det är jättesvårt. Vad heter före detta? Nej, det är för svårt. Vad heter Centerpartiets ordförande? Alternativ, Lisbeth Månsson, Maud Olofsson, Ingrid Beijer. Ettan. Vad är det då? Ettan. Lisbeth Månsson. Mm. Nej, hon är bara kolledare. Två. Oh, rätt. Nej, är det för alltid? Vem har varit statsminister i Sverige? Sten Sture den äldre. Sten Sture den äldre. Ragnar Nordström. Det. Eller Olof Palme. Erik. Olof Palme. Det är rätt. Nu ska vi precis säga det. Ja. Vem har spelat andra kornett i Stockholms sjunde kårs musikkår? Det. Ni får tre alternativ. Ragnar Nordström. Mm. Per Oskarsson. Eller Max von Sydow. Max! Erik. Ettan. Vem var det? Ragnar. Nej, jag vet inte. Max Fansson. Va? Max von Sydow. Ja. Det tror du. Mm, det rätta svaret. Vad är det då? Det rätta svaret. Är Ragnar Nordström. Ja. Ja, det är rätt. Ja. Nej, du sa Ragnar Nordström. Du sa det, ja. Så. Ja, men det var den jag menade. Ja, just det. Vem var det som... ska vi se här, vad ska vi ta för fråga? Vilken av följande har varit president i USA? Dr. Richard Holtz. Mr. Alan Simpson. Eller... Trian. James Madison. Det. Anders. Trian. Vad heter han då? James Madison. Rätt. Den är över 25 år snart. Ja. 17% lite. Ja. Ja, visst. Vatten, men det var ju faktiskt onödigt för att och så får ju ge till anhöriga. Ja, och så gick då Astrid och lämnade tillbaka den. Ja. Och sen efter en stund då, det har gått någon kvart, så gick det och köpte. Det hade man ju faktiskt rätt till. Ja, ja. Glans förstår du, lämnade tillbaka. Nej, jag hade ju aldrig... Nej, han vågade inte göra sånt. Hade det varit nu hade jag bara pratat med någon, hade fått tillbaka det var inne. Ja, det. Och fåglarna kvittrar. Ja, det är klart, vi kommer nog sakna jo, det här. Jo, det kommer vi ju. Så när vi har såna här kupor. Det är så ovanligt ute. Här ser du blad. Sånt här blad. Är det som vitsipper i
Är bladen lika form? Det är vitsippor och har en helt annan blad. Ja, så. Ja. Vi gratulerar på din födelsedag. Vi lever signe, Gud lever signe, Gud lever signe. Ett fyrfaldigt leve för Ingrid när hon snart fyller år. Leve hon! Hurra! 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 Våra lilla flicka. Så får jag bli gammal. Jag har inte sagt hur mycket jag ska fylla. Ja, det står här. Vad trevligt. Så får ni göra om det sen på den. På riktning. Du har haft den redan nu, va? Nej, jag är i USA när det. Ja, var det så? Jag visste att jag skulle vara hemma, ja. Precis. Jag har inte gärna här, ja. Fast inte i den här dagen. Ja, visst. Och du tror att jag är 48? Hur gammal tror du? Jag vet att du är äldre. Inget. Det var väldigt bra gissat, för jag ska fylla 46. Och det är väldigt nära 48. Även om det var på något fel håll. Var det bra gissat? Ja, men gissa Erik då. Men det kan man nog inte säga. 22. Visst är de gulliga. 38. Va? 38. Fast det, de har haft det. Nej, jag tror att du är, vänta, du är 7. 9. Nej. 8. Ja, man ser också sådär som att... Men det är det, ni är så himla trevliga, så artiga och trevliga. Man tror att de är äldre. Men han är ju ungefär som, det finns de som går i fyran som är lika lång som Erik. Men inte bara lång, utan de är så liksom sättet, de kan liksom så trevliga och bra. Vi som är trevliga. Ja, just det. Rickard. Går du tvåan alltså? Ja. Och ettan? Ja. Etta glittare. Ta nu när hon tar. Toalettriken. Ta nu på tårtan också. Det var som att man har träskalle trea. Ta närbild på tårtan. Fyran var man gett provstick. Det gjorde jag igår. Kom, ja, jag var okej. För då har du sjunkit ihop. Shit, två man är femma. Johanna? Vad är man i sjuan då? Sjuig. Det var bara odräglig. Odräglig och finnig.